Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi hoppa in i den här lådan och vi ska testa massor utav smink som jag har fått i de 80 adventskalendrarna som vi tillsammans här på kanalen har öppnat. Och jag har valt ut lite riktiga goingar. Vi har lite Huda Beauty, vi har Hourglass, vi har så mycket roligt. Jag hoppas att ni är med och tycker att den här videon ska bli rolig. Jag fortsätter göra såna här videor om det är så att ni tycker om dem. Så glöm inte bort att lämna en kommentar och stå nedanför på någonting om kalendrarna eller produkterna eller vad som helst, så att jag ser att ni vill att jag gör de här videorna. Men vi hoppar in helt enkelt. Välkomna hit ifall ni är nya hos mig. Det första jag ska göra är att lägga på ett litet läppbalsam. Jag hade tänkt att ta en liten läppskrubb, men jag har ju mina eksem och de är väldigt utblossade, så jag kan inte läppskrubba. Men det här är en av de sakerna då som jag har sparat. Det är By Terry's lip scrub. Men jag kommer använda en Beauty Moisture Boost Ultra Moisturizing Lip Balm ifrån Camilla Peel. Och jag älskar ju läppbalsam. Ett, för att jag är extremt torr givetvis. Den här slänger vi åt fanders. Och att jag har mina problem med eksemen, så kan jag inte använda riktigt vilka som helst. Men det här är alltså en Ultra Moisturizing Lip Balm. Och den ser ju fantastiskt bra. Mitt doftsinne är tyvärr inte så bra än, men vi tar upp lite här. Oh, inte så tjockt, utan ganska lätt. Påminner lite om vaselin i konsistensen, eller vad man ska säga. Alltså inte jättehård liksom, som många typ nattmasker ska vara. Den känns väldigt bra. Jag har satt på ett ganska rejält lager och sen tänker jag att vi återkommer till det lite grann när vi har gjort klart ögonen. Men känns nästan lite pirrigt. Det är inte bra, det gillar inte mina läppar. Men ja, vad rädd jag blev här då. Kliade jag mig precis innan jag började kanske? Kanske inte, oklart. Man vet aldrig. Vi fortsätter, jag ska testa lite ögongrejer då. Och jag bestämde mig för att vi ska testa Huda Beautys Emerald Obsessions. Och det här är alltså den gröna paletten ifrån Huda Beautys. Oh, den här läppmasken, den får vi ta bort hörni. Oh, vad jag ångrar att jag tog den nu, jag tar bort den. Okej, den här gjorde jätteont på mina läppar, det behöver inte vara produktens fel. Men jag hoppade i min annan som så många av er sa var kanonbra. Det här är från Kiehl's och det är deras lip balm. Vi ska se här om den känns bättre. Skön konsistens, ungefär samma lätthet eller vad man ska säga, smidighet. Vi får se hur den känns, känns ungefär som vaselin i konsistensen. Doftar ingenting vad jag kan känna. Och kändes väldigt bra. Den där kändes bättre initialt än Camilla Peel. Så den har vi på då så länge. Och vi ska alltså gå in i Emerald Obsessions ifrån Huda Beauty. Och jag har några stycken såna här tidigare. Jag tycker väldigt mycket om dem. Jag tycker att det är väldigt bra paletter. Jag gillar inte pastellpaletterna. Och jag gillar inte den som är superfärgglad. Jag tror att den har utgått. Jag har den kvar, men den tycker inte jag om. Men de som är i den här förpackningen, de här färgglada, supertrevliga verkligen. Så den ska vi använda. Så jag börjar med att lägga min ögonskuggsbas. Och det gör jag med samma som jag alltid använder. Det här är alltså P. Louise Eyeshadow Beast i färg nummer 02. Och det är helt enkelt för ett, jag har inte fått så många ögonskuggsbaser. Och två, jag vill ju givetvis testa ut formulan med en ögonskuggsbas som jag vet att jag kommer tycka om. Så den lägger jag på över hela locken. Åh, jag är så taggad på att använda lite färg. Det har varit väldigt mycket samma färgskala nu. Nu trappar vi upp det här lite i slutet av året. Jag tror att jag kommer börja med den här mörkt gröna. Eller mörk gröna, men den gröna helt enkelt. Väldigt, väldigt fin färg. Den tror jag vi kör på. Det här är en skuggas, eller bärs pensel som jag använt väldigt mycket på senaste. Den är från Beauty Blender nya. Den har som en kylande sten på ena sidan. Väldigt speciellt, men så härlig. Och den är väldigt platt och fluffig och gör precis det perfekta jobbet. I love it. Det börjar i ytterkant. Åh herre. Pigment. Oj, vilket pigment, herregud. Den här penseln är jättetrevlig, den är väldigt hög prislapp men den är väldigt trevlig. Okej, helt galen grön skugga, jag drar in den här nu hela vägen. Jag ska göra ett half cut crease tänkte jag, med lite glitter och lite, I'm very excited. Så jag drar in den hela vägen, men shit vad fin. Den är typ väldigt, den är väldigt grön, men den är typ väldigt grön, turkos. I absolutely love it. Jag tar sedan en helt ren pensel. Just den här är från Flair. Och det är deras 301. Och bländar kanterna ytterligare lite grann. Bländar jättefint verkligen. Det är lite ris
ris och ros på de här paletterna. Alltså överlag så tycker jag att de är fina och, väger, eller alltså, och värda prislappen. Men det finns några matta skuggor framförallt som inte är lika fina som resten. Det här är en av de finaste skuggorna som jag testat ifrån Huda Beauty faktiskt. Så himla fin. Jag tar samma sak pensel nu som jag bara använt lite grann och slår av den. Sedan kommer jag gå in i den här ljusare gröna. Matta också som är typ lite mer mintgrön. Och blanda över detta. Som en ja, gradient uppåt helt enkelt. Och ni får inte glömma bort att jag då givetvis kommer att skära ut den här half cut creaset. Så det behöver inte vara perfekt ner till. Det är uppåt som är det viktiga. Åh, jag känner mig som en ny människa. Med lite färgglatt smink på mig. Det känns som forever ago. Superfina matta skuggor. Jag har inga klagomål överhuvudtaget. Verkligen fenomenalt fin. Alltså, blända jättefint, jättepigmenterade. Blir inte fläckiga på något vis. I love it. Nu kommer jag att ta ögonskuggsbasen igen. Och skära ut half cut creaset. Det har ni också sett mig göra ett par tusen gånger om ni har följt med sen tidigare. Men det kanske blir första gången den här gången. Men jag tar en platt pensel. En storlek varierar ganska mycket. Jag har ett ganska stort lock så jag kan använda ganska stor. Jag gillar Hiccups Intense Shade. Och helt enkelt packa på ett half cut crease från inre då ungefär till halva ögat. Ah, absolut magiskt. Det behöver inte vara perfekt i ytterkanten eller den här gränsen som jag brukar göra. För att jag ska lägga lite glitter sen faktiskt. Men vi ska ha lite skimmer först. Jag undrar vad vi ska ta. Jag tror att vi tar den här som är en ganska mörk grön i mitten. Och sedan ska vi ta den här ganska ljusa. Ska vi swatcha dem kanske? Oj vad fina. De tror jag definitivt att vi tar och lägger då först den mörka och sen den lite ljusare på inre kanten. Wow! Och även det gör jag med en ren men samma pensel som jag använde för att skära ut cut-creaset på. Den mörka av de två var lite mer svårarbetad än vad jag faktiskt trodde att den skulle vara. Resultatet blir jättefint men man får gräva ganska hårt i pannen. Så det blir ganska sörligt direkt liksom. Och den är ganska smulig. Jag hade rekommenderat att göra, precis som jag gör nu, ögonen först och basen sen. För att jag tror att den här skulle vara lite svår att, vad ska man säga, applicera skimret först faktiskt. För att, du, eller sist, för då kommer du få glitter över hela ansiktet. Vi går in med den ljusare på inre delen. Samma sak här ser ut som. Oh, den var inte lika fin. Inte alls faktiskt. Okej, okay, samma sak egentligen här. Ännu svårare att plocka upp, ännu svårare att blända ut. Mycket smuligare än nummer ett. Den här tror jag att folk skulle bli irriterade på fort, om jag ska vara ärlig. Det tror jag verkligen. Med fingret makalös. Fingret helt perfekt. Men som sagt, det är ju nyligen jag har plockat av mina gelénaglar. Hade jag haft dem på så hade inte jag klarat av att få det resultatet. Så jag tycker inte om när det är en dealbreaker. Att man behöver ha korta fingrar eller korta naglar. För att man ska få till en bra. Alltså det, nej det gillar inte jag. Men wow vad fina de blir. När de väl kommer på blir de sjukt fina. Men innan dess. Not so much alltså. Men jävla vad fint. Satan vad fin. Jättefin. Jag vill bara se här om alla skimmer är likadana. Nej. Jag tror jag lyckades pricka in precis två stycken. Jag tar den här här uppe som är brövare mintgröna. Och bara lägger i mitten. Jag ska bara se. Nej. De är annorlunda faktiskt. Jag tror att jag lyckades pricka in de två som var mer smuliga. Den här är mer som ett traditionellt skimmer. Som Huda, som jag vanligtvis tycker om ifrån Huda. Ah, det var kul att jag lyckades pricka in två stycken absolut som jag inte tyckte funkade så bra. Jag ska ta lite till av den här gröna bara och se med en pensel. Ja, oh, satan vad fin. Den här gröna var jättefin. De andra kändes som den här formulan, inte alls lika smulig. Utan, ja, den här var mycket bättre i alla fall. Mycket bättre! Det får vi se. Då blir det lite så här half and half. Men väldigt fin palett färgmässigt. Men det är jobbigt när några av skimmerna inte riktigt blir så bra som man tänkt. Även om resultatet blir väldigt fint i slutet. Så tror jag att det är många som ger upp innan det blir så här bra liksom.
Innan jag städar upp på ansiktet så ska jag applicera ett glitter. Och det här är faktiskt ifrån H&M's adventskalender. Och det här är lucka nummer 24, står det på baksidan. Det är alltså ett pressat glitter. Och det är så himla fint. Alltså, löjligt fint. Jag har några såna här kvar från förra årets adventskalender från H&M. Och de är så himla fina. Och jag kommer trycka den helt enkelt här på kanten. Som jag gillar att göra. För att få en glittereffekt. Och det här tycker jag är enklast med fingret. Glitter är enklast med fingret. Speciellt sån här som fäster sig själva, eller vad man ska säga. Med det sagt så behöver man inte använda fingret. Det går med penslar och så. Men just glitter är en av de grejerna som jag försöker att göra med fingrarna. Så gott jag kan givetvis, beroende på längden på naglarna. Oh. Glitter, hörni. Fy fan, vilket fint glitter. Nu vill jag vara extra igen och undra om jag ska låta mig själv bli det. Jag skulle vilja ha några så här chunky glitterbitar, förstår ni? Alltså några bitar med lite större glitter. Jag tror faktiskt att jag ska gå och hämta det och lägga på. Då kommer det vara ett större glitterkorn, bara några stycken precis i mitten av det här, så det blir lite mer effekt. Jag ska gå och göra det, så får ni se sen. Oh my god, glitter. Jag la bara på lite av de här stora kornen. Det är typ som ett iridescent glitter ifrån Glitter Nisti. Jag vet att det inte är den här videon, men alltså ärligt talat så bryr jag mig typ inte. Det är snart nyår, i alla fall när jag spelar in den här. Jag hoppas att ni får den innan nyåret. Så att jag tänkte att jag kör lite glitterinspo för er som bryr er. Okej, då vet ni vad jag tyckte om ögonskuggspaletten. Alltså fin, de matta var jättefina. Några av skimmerna tror jag blir jättebra. Några är jättefina men lite mer svårjobbade. Så det tar ni vad ni vill på. Ett par fransar, och jag satt och tänkte nu medan jag låg på glittret. Vart? Vilken kalender kom den här i? Jag minns inte, jag kommer inte ihåg. Om ni kommer ihåg vilka kalendrar som sakerna ligger i, får ni gärna skriva det nedanför. Nu är det ju sönderspoilat, eller liksom nu är det färdigt, för nu har alla öppnat sina kalendrar. Men jag minns inte. Det här är i alla fall ifrån Ardell. Och det är deras 3D Foam Ink Invisiband 857. Så att jag tänker att jag smackar på de här små fransarna. Och sen ska vi gå vidare till brynen, tänker jag. Wow, de här fransarna var jättefina. Jag testade nyligen Ardell i en annan video igen. En annan serie än de här. I min testa smink under 100 kronor. Och de här är också jättefina. Båda var jättebra. Det var kul. Jag är så imponerad av att Ardell släpper lite nytt liksom. Som inte är deras samma vanliga som de alltid har haft liksom. Men vi ska lägga lite bryngelé också. Och det här är ifrån Florence by Mills. Jag minns typ inte vart någon av de här grejerna, vilken kalender det var. Men den här ska tydligen vara galet bra. Oh! Snygg och smidig liten applikator. Den är liksom, det är väldigt många taggar. Eller om man ska säga, den är precis lika bra som en stor, fast den är i miniformat istället för att man bara har klippt av en så att det är kort liksom. Mycket smidig borste. En sån här borste skulle typ alla ha. Oh, okej, jag hoppas att de sitter där. De flyttade sig fint med den här. Vi ska se vad som händer. Det är det här brynet, alltså mitt vänstra bryn, och ni för er blir det väl kanske högre, jag vet inte hur det blir. Det här är i alla fall vänstra brynet. Det är det som brukar busa med mig mest. Oh! Men jag tror att jag gillar det. Jag gillar framförallt applikatorn dödligt mycket. Så himla lätt att komma åt varenda litet hårstrå. Spännande! Jag låter det sjunka in lite grann eller torka, så tar vi det sen. Men vi hoppar vidare direkt till basen, så pratar jag om den här igen lite senare. Till basen så har jag en primer väl. Jajamän, den jag valde ut som jag har varit tittsugen på. Jag hoppas att jag tycker om den här, då kommer jag köpa den i full size. Det här är från Laura Mercier. Det är deras Pure Canvas Primer som är, de har släppt flera primers i samma serie. Det här är deras Hydrating One. Och den är då silikonfri, så den ska ju verkligen vara återfuktande och härlig. Det är inget fel på silikonprimers, men ofta när man har torr hud så kanske man vill ha någonting som verkligen återfuktar. Så jag kommer ta här nu av Laura Mercier Hydrating. Den har fått löjligt bra betyg. Oh! Den känns väldigt mycket, bara första applikation, som primerizern ifrån Smashbox. Som är min absoluta favorit. Åh. Oh. Lite kladdig tycker jag att man blir. Det är bra, det betyder att sminket kommer att hålla. Liksom att det suger åt sig. Min favorit just nu är Milk's Hydra Grip. Det här är den lilla, men jag har en stor också. Den videon kanske ni inte har sett den, men
Jag köpte den på Black Friday. Black Friday halen kommer eller så har den redan kommit. Det är lite oklart vid den här tiden. Åh, den här kändes i alla fall jättebra. Det känns som att den plumpade mig nu. Jag fick mycket lyster. Det ska bli kul att se hur den är. Och givetvis har jag inte fått någon foundation i någon kalender. Så jag kommer använda en gammal going. Det här är NARS. I färgen, eller det är deras Sheer Glow i färgen Mont Blanc. Och sen så kommer jag att testa en ny svamp tänkte jag istället. Det här är från Spectrum och den här fick jag om jag inte missminner mig i ASOS adventskalender. Så jag ska öppna den här först och främst såklart. Den känns väldigt mjuk och härlig. Jag går och blöter den så får vi se hur den känns när den är blöt. Okej, den blev ganska mycket större. Den är väldigt, väldigt mjuk. Och den har ett sånt här, den har inte riktigt samma feel som en beauty blender har. Utan den är lite mer, i brist på ett bättre ord så använder jag ordet sammättig. Att den blir lite mjukare, men den är inte sammet liksom. Det är inte en velvet sponge. Den känns väldigt bra så här. Så vi får se. Den enda risken, jag som har testat väldigt mycket svampar, är att jag kan tro att den här, snår ganska mycket foundation. Men vi får se. Ska skaka min foundation. Okej, låt oss bouncea in den här. Åh, den är så mjuk. Den här, när jag öppnade den här. Jag är ganska säker på att det var ASOS. För det var en av de första adventskalendrarna. Som jag öppnade liksom. Det är därför också jag tror att jag kommer ihåg den. Åh, den här foundationen är så himla fin. Mm, jag tror att det sjunker in ganska mycket foundation i den här. Jag är okej med det. Om det är en riktigt bra svamp, faktiskt. Det är klart att det inte får sjunka in hur mycket som helst, men den verkar också släppa ifrån sig, förstår ni? När jag bouncear här har jag inte lagt någonting alls. Så känns det ändå som att den släpper ifrån sig produkten. Tanken med svamp är ju att det ska snå åt sig foundation. För att det inte ska ligga sånt som inte huden vill ha, liksom. Alltså när det är mättat på huden, liksom. Åh, gud, den här foundation är så fin. Primer, love it. Alltså verkligen, fenomenalt bra. Jag tror att jag måste torka av den här foundationen jag har på handen. Annars kommer jag kladda den överallt. Det kan jag verkligen säga direkt. Jag känner den här foundationen väldigt väl. Det är en av mina mest beprövade och älskade foundations. Och den här sitter så fint ovanför den här primern. Inte jättemycket tror jag inte att det sjunker in. När jag tar på svampen så släpper den ifrån sig foundationen som jag, alltså det lägger sig inte djupt i den här utan klämmer jag här nu, då ser ni, eller jag vet inte om ni ser, men det blir liksom ljusare. Det åker inte in jättedjupt in i svampen liksom och bara snor åt sig den, utan det ser väldigt, väldigt lovande ut. Den här kändes jättebra, det kan jag säga på en gång. Den här tyckte jag verkligen mycket om. Jag var ändå lite skeptisk nu när jag blötte den för att den kändes så himla mjuk. Men den är supermjuk och den låter ingenting mot ansiktet. Det brukar vara ett tecken på att det är lite hårt när det låter så här. När man kör den liksom. Supermjuk. Superfin. I really like it. Vi ska testa den med en sväng till. Och jag har faktiskt fått en concealer i en... jag har fått några concealers i de här kalendrarna. Och det vet ni ju värdelöst. Men eftersom jag då är den typen av färg som kalendrarna caterar till, så funkar det flesta på mig. Jag tror att den här kan funka. Det här är Lancome's, deras Long Lasting Softening Concealer i färgen nummer 02. Ska jag se här. Ah, den är kanske i mörkaste laget för mig, men jag tar den här idag. Jag behöver inte direkt någon mer täckning och så, utan jag vill bara ha precis under ögonen. Jag har testat ganska mycket från Lancome nu i hudvårdsväg ända sedan jag öppnade deras kalender. Jag är väldigt imponerad, så vi får se vad den här concealern har att ge med sig. Ja, färgen är ungefär samma färg som foundationen. Kanske lite mörkare. Men den har en väldigt fin färg just till mig, så att den slår ut det mörka väldigt fint. Vi får hoppas att den inte oxiderar, för då kommer det se galet ut. Men jag ska ha lite grönt under ögonen och sådär med. Och lite runt näsan där det brukar släppa på mig. Men jag drar inte den här på några andra ställen då, eftersom den är lite mörk. Åh, men jättefin faktiskt. Fin täckning. Fin finish. Absolut oacceptabelt att ha en concealer i en kalender. Alltså verkligen. Men det här däremot är jag orimligt taggad på. Det här är Hourglass. Nu ska vi se exakt. Veil. Translucent Setting Powder.
Det är alltså Hourglass Veil, det är deras setting powder. Kostar typ 1 miljard kronor. Och den säljs inte i de här små förpackningarna, i alla fall inte i Sverige, eller i alla fall aldrig i lager i butik och så. Och jag har inte velat köpa den stora för att jag behöver inte puder. När jag säger, det kommer snart både rensarvideor och en sminkkollektion, när jag säger att jag har flera hundra puder, så menar jag att jag har flera hundra puder. Jag vill inte lägga 1 miljard på ett puder. Nej, jag kan lägga 1 miljard på adventskalendrar och få pudret. Så det här är ändå ganska stor, den är 2 gram. Det låter lite, jag förstår det, men det är faktiskt inte så himla lite. Ska vi se här, nu när man inte har några naglar längre och allt är kaos på fingrarna, så är det så lätt att öppna saker. So excited. Så himla taggad på att testa det här pudret, hörni. Oh my god. Jag tar en helt ren beauty blender, tänkte jag säga. Det här är en Tati Beauty svamp. Jag bländar ut det. Trycker fast och neråt. Jag tycker det är en väldigt liten mängd. Jag bakar absolut inte, det är inte min grej. Åh, nej. Varför är det så fint? Det är båda inte gott, då kommer mamma behöva öppna plånboken. Alla säger ju att det här pudret är så jävla bra. Ska se. Åh! Det känns så mjukt, jag har satt allting så fint. Jag vill, även om inte jag ska ha det här sminket så länge idag, jag sminkar nu mig en kväll. Eftersom jag inte ska göra något wear test. Jag lägger lite här. Och lite här för att jag vill se hur sminket, jag ska se hur de här är. Oh. Jag vill se hur sminket sitter, hur fint det är. Åh, det här pudret, motherfucker. Också. Skitfint. Löjligt fint faktiskt. Jag gillar att gå över med en lite fuktig svamp sen. Suger också åt sig lite av pudret som man inte behöver liksom. Oj, oj, oj. Oj, vad fin min bas är. Holy schmoly. Den där concealern oxiderar lite grann. Så skippa den. Gud, jag ser att mitt eksem har börjat komma här under ögonen också. Oj, oj, oj. Jag känner mig on fire, hörni. Innan vi fortsätter med något annat, jag gör bara klart mina ögon och jag kommer använda samma matta skuggor som jag använde över, även under ögat. Och jag tar lite mascara så att jag är klar med ögonen. Jag gjorde klart ögonen givetvis med ögonskugga, men jag ska inte ta någon mascara än, för att jag ska ju givetvis göra det med er. Det här är Tom Ford's Extreme Badass Mascara. Jag är ju inte ett jättebig fan av mascara för att jag har alltid fransar, men jag hörde jättebra om den här lilla från Tom Ford och jag älskar de här storlekarna, för jag går aldrig igenom en full size mascara innan det är dags att slänga dem. Och jävlar vad fet liten sån här applikator. Holy shit sis. Men den här ska tydligen vara skitbra. Okej, okay, jag gillar separationen. Kommer verkligen åt varenda liten frans. Jag tror, den är riktigt svart också. Jag tror att om man vill ha separation, alltså verkligen dela på fransarna, då är det här the way to go. Den är fett stor dock. Jag tror att jag som har ganska stora ögon kommer åt överallt med den här. Men om det är så att man har lite mindre ögon, då tror jag kanske inte att man gör det. Men jättefin i alla fall. Den ska jag fortsätta testa. Jag kommer säkert med någon åsikt någon annan gång liksom. Men så fint. Alltså jag älskar det här gröna runt ögonen. I'm living for it, bitches. Låt oss fortsätta med resten av ansiktet innan ni somnar där hemma. Vi ska ha lite bronzer, eller? Bronsen som jag tänkte att testa idag är från Makeup Meccas adventskalender. Och holy shit sis, den ser så fin ut. Den är väldigt, väldigt varm. Men jag tror att det kommer passa helt ok med den här looken faktiskt. Jag hoppas att den kommer passa mig. Bronser och sånt är väl inte heller skitbra att ha i adventskalendrar liksom. För det kommer ju bara passa en viss antal människor. Men hellre bronser än typ foundation, concealer etc. Eller färgade puder och sånt. För att den här kan ju i alla fall alla använda som ögonskugga. Eller någonting liksom. Rouge. Ja men alltså så. Åh, oh, den är jättefin. Jag gillade ju verkligen Makeup Meccas adventskalender. Det var ju en av marknadens bästa i år tyckte jag. Speciellt med tanke på att den bara kostade en 500-lapp. Supertrevlig kalender. Superfin bronzer. Jag har inget negativt tror jag. Den är, alltså det enda jag har negativt att säga är att den är väldigt, väldigt varm. Och om man inte gillar det eller det inte passar ens hud, då kommer inte det vara så himla bra liksom. Men för mig så tycker jag att det passar och jag tycker att det blir väldigt, väldigt fint. Den var väldigt lätt att blända, lagom pigmenterad, inte helt galet pigmenterad, utan ganska lagom liksom. Åh, gud! I look like a babe. I look like a snack.
Vi ska köra lite, ska vi köra highlighten rouge, vi kör highlighten först. Det här är ifrån Natasha Denona och det här är deras Super Glow Extreme Shine Crystal Highlighting Powder. Och det är lite oklart vilken färg det här är. Det kanske står på insidan utav den. Jag har inte öppnat den här sedan jag öppnade den. Fick jag den i Look Fantastic kanske? Cult Beauty, oklart. Jag har fått ganska mycket Natasha. Oh, så fin abo. Jag kör Flares Highlighter Pencil. Det är 206. Måtte den här nu inte vara för mörk för mig nu när jag har använt den och inte kan ge bort den till någon. Nej då. Åh. Oh, men jag hade inte kunnat vara ljusare. Då hade det inte gått. Oj, oj, kolla vad fin. Oj, oj, oj. Jag älskar mycket highlighter. Det här är verkligen deras Super Glow. Jag har en annan highlighter från Natasha Denona. Och den är inte alls så här. Alltså den är jättefin. Men den är inte alls så här shiny. Oho! Inget glitter så långt ögat kan nå. Jag måste titta. Utan den är väldigt skimrig bara. Så att den ser lite wet ut. Wet ass pussy. Lägger lite här. Åh, jag gillar ju highlighter. Och här. Åh! Oh. Snälla rara. Snälla, snälla rara. Vad är det här? Vad är det här? Det här måste ha varit dagens bästa, eller? Det skulle vara nästa då. Det här är också Hourglass. Och det här är ett rås. Jag har några rås ifrån dem tidigare. Men jag älskar storlekarna på de här minigrejerna. Förlåt, men hur ofta går jag igenom ett rås? Det här är i alla fall deras Ambient Lightning Blush i Luminous Flash. Jag kommer att använda samma, tror jag. Stora pensel som jag använder till råset. Så att jag får en mer... Oj, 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 vad fin. Oj, oj! Men snälla. Jag älskar de här råsen. Om det är något rås jag gillar så är det verkligen Hourglass. Älskar de här storlekarna. Jag önskar att alla deras produkter var den här storlekarna. För att inte bara det att de är extremt pigmenterade så man behöver väldigt, väldigt lite produkt. Utan de är bikade så att man behöver, alltså de är så hårt packade liksom för att de är bikade. Så de här går inte, alltså jag har använt mina, för jag har två stycken trios, eller jag har flera trios, men två stycken puder trios ifrån dem. Jag har använt dem nästan dagligen i typ 2 års tid. Inte en sign av pan. Så, åh, oh, kolla bara. Jag tror att de här två har varit bäst hittills idag. Och svampen kanske. Jag gillade verkligen svampen. Ja. Oj, oj, oj. I'm feeling good. Nu är det läpparna kvar, eller? Jag hoppas nu att det här passar, jag tror det. Jag har ett gloss och ett läppstift. Det första är från Charlotte Tilbury. Och det är Charlotte Tilbury's Kissing Fallen from the Lipstick Tree. Och jag har gjort ganska nyligen, om ni söker på min kanal, jag kan försöka komma ihåg att länka här nere. Eller bara fråga ni. Jag har ju gjort en fullt ansikte med Charlotte Tilbury. Och jag har ju varit in love med Charlotte Tilburys produkter. Men det här är ett läppstift då som jag fick i en kalender. Cult Beauty tror jag, oklart. Det här är i Stoned Rose. Som jag inte har testat än. Och det är en väldigt, väldigt varm. Och jag tror att det kommer passa fint till... Jag slängde min spegel iväg. Oj, oj. Jag tar den här istället. Nej, jag vet inte vad jag skulle säga. Men den här är väldigt varm. Jag hoppas att det passar. Men snälla. Orange. Oj, oj. Hur orden Stoned Rose kan vara namnen på den här är borta min. Det här är ju... Oj, oj. Holy fuck, vad fin. Jag är ju så jävla lite, jag har så jävla lite färg på läpparna nu för tiden och det är så konstigt. Jag tror att det är för att jag har så himla mycket problem med mina läppar och eksem och så. Att färgglada läppstift är så himla svårt att underhålla när jag har så mycket sprickor eller man ska säga på grund av eksemen. Men jävla vad fint och den sitter som en dröm. Jag vill också ha ett litet gloss framförallt för att jag är så himla torr då. Det jag kan säga förresten är, nu ska vi se vad jag la den. Teals Lip Balm hade helt sjunkit in trots att jag tog ganska mycket. Läpparna är mjuka och super super fina. Så de har gått jättebra. Jag är jätteimponerad av båda produkterna. Jag är inte chockad för att ni gillade det båda två. Jag ska lägga ett gloss över. Och det här är också ifrån Clarins. Och sedan jag öppnade den här, eller öppnade den här i en kalender, så har jag faktiskt köpt ett fullsize av den här som jag avgudar, alltså älskar. Största kärleken i mitt liv. Det här är bara då i färgen 01. Som tydligen är en av deras bästsäljande färger. Jag vill inte lägga för mycket av färgen från läppstiftet på själva glaset, så jag... Oj, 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 oj. De här läppglansen är helt fantastiska faktiskt.
Mm. Super, super fin lätt kombo. Passar det till det här? Jag tror att det passar. Jag kommer få se hur jag känns sen. Men det var allting. Låt mig släppa. Nej. Jag har en mist också ifrån Essence. Det här är Prime Plus Studio HD Hydra Primer Spray. Som vi ska testa också. Luktar lite kokos. Den var intensiv. Far och pipsvängen. Åh, jag älskar mistar. Shit, vad nice. Jag låter den här torka in lite grann. Jag släpper ut mitt hår och sedan pratar vi. Alltså wow, jag känner mig så himla fin. Det här var allting för dagens video. Jag tror att jag gett det mesta informationen i videon. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här. För det känns som att de redan har åkt ner lite grann. När jag har applicerat andra saker på ansiktet. Med det sagt så ska jag testa det lite mer så får jag återkomma. Det är bara fråga om ett tag om ni vill. Eller så ser ni det på Instagram säkerligen. Men super super fint. Jag älskar hela looken i sin helhet. Vad tycker ni? Tycker ni att det blev bra? Hoppas att ni tyckte om den här videon oavsett. Jag litar på att ni vill se flera kanske. Eftersom ni har tjatat så mycket om dem. Men lämna i så fall en kommentar så att jag ser att ni verkligen vill se. För att jag har inte tid eller ork att göra videor. Såna här typer av videor som ni inte är sugna på att se. Så se till ifall ni vill se det så kommer det fler. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att följa mig på Instagram om du inte redan gör det. Prenumerera här på YouTube och så syns vi igen i min nästa video. Hej!